Alla skyllde på varandra i SVT:s stora coronautfrågning häromdagen, och de ansvariga försökte dessutom nu framställa den svenska coronastrategin på ett helt annat sätt än vad man gjorde i våras. Svenska strategin är ju väldigt lik egentligen vad alla länder har jobbat med. Jag heter Henrik Jönsson och jag är en oberoende libertariansk entreprenör och samhällsdebattör. Den havererade svenska coronastrategin utsätts just nu för skoningslös kritik från alla håll, och benägenheten att ta ansvar för den är obefintlig. Varför valde Sverige en så radikalt annorlunda strategi? Hur kommer det sig att den nu påstås vara samma som alla andra länders strategi? Och vad händer egentligen när ett samhälle börjar ägna sig åt politisk historierevisionism? Dessa frågor tar jag upp i veckans video. Gillar du mina filmer så hjälper du mig att fortsätta göra dem om du stöttar mig via något av betalningsalternativen här ute till vänster. Det är endast tack vare ert generösa stöd som jag kan fortsätta producera aktuella videokrönikor varenda vecka, så ett stort tack till de av er som bidrar. Är du ny här på kanalen så kan du med fördel prenumerera här nedanför, se till att klicka i den där eländiga klockan och prenumerera på mitt nyhetsbrev, så missar du garanterat inte när jag släpper nya filmer, vilket jag gör med stor personlig ansvarskänsla varenda lördagsmorgon klockan 08:00 svensk tid. Idag pratar jag om förvaltning, förvirring och förvanskning. Häng med! The buck stops here. Så löd en skylt som Amerikas 33:e president Harry S. Truman hade stående på sitt skrivbord i Vita husets ovala rum. Ordet buck syftar i denna kontext på hornet från en klövdjurshane, vilka historiskt ofta används som skaft till täljknivar. Klövdjursskaftade knivar av denna typ användes i Amerika under 1800-talet för att visa vems tur det var att blanda och dela ut korten i pokerspel, så att ofta våldsamma bråk kunde undvikas. Uttrycket “to pass the buck” kom således att bli synonymt med att överlåta ansvaret till någon annan, medan Trumans löfte “the buck stops here” signalerade rent spel, hederlighet och personligt ansvar. Kontrasten mellan president Trumans historiskt välförankrade ansvarssymbolik och samtida svensk förvaltning är slående. I och med tjänstemannaansvarets avskaffande 1974 eliminerades den svenska förvaltningens drivkraft för att fatta ansvariga beslut och ersattes med drivkraften att tjäna den egna karriären på kortsiktig, publikfriande och politiskt bekväm grund. Detta ansvarsmässiga missförhållande genomsyrar nu hela den svenska förvaltningen och kommer till konkret uttryck i form av att allt färre samhällsfunktioner klarar av att utföra de uppdrag de är ålagda. När de brister som har funnits oåtgärdade länge plötsligt, jag höll på att säga, exploderar när pandemin slår till, då exponeras ju de här bristerna på ett helt annat sätt än under lugna, vanliga, normala förhållanden. Det borde ha agerats, och det borde ha agerats för länge sedan, så att de här bristerna inte fanns när pandemin slog till. Efter att drivkraften för att våga fatta obekväma beslut och göra svåra prioriteringar avskaffades har den svenska förvaltningen ägnat decennier åt att förslösa det svenska folkets skattemedel på moraliskt och ideologiskt bländverk som kortsiktigt gagnat den politiska makten, den egna karriären och som gett alla inblandade en ytlig upplevelse av att vara moraliskt högtstående. Now all I need is a group photo of me kneeling in front of the village so I can brag about what a good person I am. Ansvaret för att hantera de systemiska problem som i allt högre grad kommit att prägla svenska myndigheter har lättsinnigt skjutits över på andra i en självförstärkande kedjereaktion där ingen önskat omnämna den elefant som slutligen vuxit sig så stor att ingenting annat längre får plats i rummet. Det spröda exoskelett av nominell myndighetskompetens som ännu existerar
pulveriseras så snart det ställs inför en situation som inte uteslutande består av solsken, regnbågar och enhörningar. Detta är roten till att den organiserade brottsligheten kunnat växa sig så stark i Sverige att rikspolischefen tvingas medge att den svenska situationen saknar internationell jämförelse. Detta är roten till att brandförsvaret måste lita till stöd från Polen när det blir skogsbrand. Och detta är roten till att Sverige har drabbats så enormt mycket hårdare av coronapandemin än våra nordiska grannländer. Reaktionen på krissituationer som blottlägger den svenska förvaltningens vanstyre består nästan uteslutande av förnekelse. Först förnekas krisernas existens, sedan hånas de som påtalar att krisen kanske kan vara ett problem, och slutligen hävdar man att ingen någonsin hade kunnat förbereda sig på krisen. Det var ingen som var beredd på en pandemi. Och att de senkomna insatser man faktiskt gjorde var unikt heroiska i en tid präglad av övermänskliga prövningar. Att det svenska folk som om och om igen själva både betalar och utsätts för denna oansvariga behandling länge tenderat att jamsa med i statsmaktens ovärdiga förträngnings- och rationaliseringsprocesser uttrycker en form av existentiellt medberoende, där behovet av att upprätthålla bilden av Sverige som ett framstående och välfungerande land gång på gång tillåts trumfa verkligheten. I'm okay with the events that are unfolding currently. Vägen ur ett destruktivt medberoende av denna typ är ofta både smärtsamt och skrämmande. Men i paritet med att den senaste krisens konsekvenser i form av offrade människoliv blir allt svårare att bortse från, håller slutligen det svenska folket på att frigöra sig från sina illusioner för att slutligen börja utkräva ansvar. Söndagens 2 timmar långa coronautfrågning i Sveriges Televisions Agenda uppvisade samtliga aspekter av detta ångestladdande separationsdrama, från folkets förskrämt storögda reaktion på den pågående coronatragedin. Men menar du alltså att, för det har ju under lång tid varit uppmärksammat att det har funnits brister, menar du att ni inte kände till det? Till ämbetsmännens revisionistiska försök att förtränga och dölja sitt oacceptabla vanstyre. För Coronakommissionen slår ju fast att ytterst ansvarig är regeringen och tidigare regeringar. Ja, jag har ju naturligtvis läst Coronakommissionens betänkande och om det sen är tydligt, det kan man väl faktiskt diskutera. Tidningen hade den 19 december publicerat de officiella prognoserna för produktionen av diverse konsumtionsvaror. Dagens nummer innehöll en uppgift om den verkliga produktionen, av vilken framgick att prognosen på varje punkt hade varit grovt felaktig. Winstons uppgift var nu att tillrättalägga de ursprungliga siffrorna så att de stämde med de senare. Denna kontinuerliga ändringsprocess sträckte sig till varje slag av dokumentering som kunde tänkas ha någon politisk eller ideologisk betydelse. På detta sätt kunde man dokumentariskt bevisa riktigheten av varje prognos som partiet hade gjort, och ingen nyhet, inget uttryck för någon åsikt som stred mot ögonblickets behov tilläts kvarstå. Detta sammandrag ur George Orwells dystopiska bok 1984 från 1948 skildrar den process som i dagligt tal brukar kallas politisk historierevisionism. Politisk historierevisionism innebär att makthavare och ideologer försöker skriva om historien för att den ska passa en politisk agenda, i en process som även utan Orwells dystopiska totalitarianism utgör ett ständigt pågående slag om verklighetsbeskrivningen. Ja, men den svenska strategin är ju väldigt lik egentligen vad alla länder har jobbat med. Hålla nere smittspridningen så mycket som möjligt. Vi valde att se till att begränsa smittspridningen så mycket som möjligt. Och vi var aldrig
inne på någon strategi där vi skulle uppnå någon flockimmunitet. Att statsepidemiolog Anders Tegnell och statsminister Stefan Löfven båda bedyrar att den svenska strategin inte skilt sig från andra länders strategi och att man hela tiden haft som målsättning att ha så låg smittspridning som möjligt är direkt kontrafaktiskt. Under våren 2020 lät det nämligen så här. Innan vi kommer dit så kommer vi ha den här immuniteten i befolkningen. Om en månad så kommer det mesta av smittspridningen i Stockholm ha varit och då kommer vi vara nära så kallad flockimmunitet i Stockholm. Den immunitet vi nu får av den här sjukdomen kommer helt säkert att påverka smittspridningen. We are now getting results from several countries showing that our Nordic neighbors, maybe 1-2% of the population are now immune, while the estimates for Sweden is around 25%. What sort of percentage of the population do you think we will discover has had it once we get mass antibody testing in place? At least half. Jag har trott hela tiden, men det innebär alltså att 600 000 stockholmare har haft den här sjukdomen. Vi har ju en fjärdedel av befolkningen i Stockholmsregionen är immun, eller har haft sjukdomen ska jag säga. Ja, idag så presenterade Folkhälsomyndigheten de första resultaten från sina pågående undersökningar av hur många i befolkningen som har haft covid-19. Och resultatet visar att i Stockholm hade bara 7,3% spår av antikroppar. Ingen påstår att statsepidemiologen och statsministern ljuger. Men även om man bortser från de e-mails som skriftligen bekräftar flockimmunitetsstrategin och det faktum att statsministern under de tillfälligt låga smittotalen i augusti 2020 snabbt slog sig för bröstet med att Sveriges unika strategi varit rätt, så kvarstår faktum. Deras senkomna påståenden om att Sveriges strategi inte avvikit och att målsättningen varit att hålla smittspridningen så låg som möjligt stämmer inte. Och alla vet detta. Svensk historierevisionism av denna typ kräver nämligen att en majoritet av folket frivilligt sluter upp bakom förträngningen av verkligheten. Men i rådande situation är det tveksamt om man ens lyckas få med sig de samhällets olycksbarn som tilläts tatuera sina kroppar med statsepidemiologens ansikte. Att göra en dygd av nödvändigheten är en vanlig krisstrategi där dåliga nyheter paketeras som frivilliga, rakryggade och moraliska ställningstaganden. Detta kan gälla allt från ett företag som presenterar en försämring av sin service som ansvar för miljön, till en person som skryter om sitt samhällsengagemang fast vederbörande i själva verket har dömts till samhällstjänst. Oh wow, there's poor unfortunate people! När jag själv för strax över ett år sedan framförde tanken att Sveriges avvikande coronastrategi kanske i själva verket var ett sätt att göra en dygd av nödvändigheten, ansattes jag av mycket omfattande kritik och påstods till och med underminera det svenska krishanteringsarbetet. Kanske är det lättast för den som ingen beredskap har att helt enkelt säga att åtgärder inte behövs och istället demokratiskt dela ansvaret med hela folket. I retrospekt erkänner man dock att de avfärdade åtgärderna var ett resultat av resursbrist, vilken paketerades som att varken testning eller skyddsutrustning behövdes, när man i själva verket borde ha både testat och skyddat mer än vad man gjorde. Ja, man kommer ju dra ner ordentligt på smittspårningen, för det är ju inte så meningsfullt längre när man har många fall i samhället. Nu är det inte längre så att vi i det här läget kommer att fortsätta testa alla personer som känner på det viset, utan tvärtom. Nej, för att vid det laget så hade vi inte testkapacitet att testa alla. Det var alltså en anpassning till att man inte hade resurser att testa? Jag menar, hela den här tiden har ju hela tiden handlat om en anpassning till de resurser man har, att försöka använda dem så klokt och så kritiskt riktigt som möjligt. Det var en resursfråga och inte en fråga om att ni inte tycker att det är någon idé att testa i en pandemisk fas. Ja, men självklart så skulle vi ju gärna velat se att vi haft mer testningskapacitet och smittspårningskapacitet redan från början. Inte minst så att vi kunde ha riktat dem mot äldreboenden. Det finns goda skäl att anta att denna typ av nödens dygder
även ligger bakom många andra förklaringsmodeller rörande förvaltningens brister. Det är exempelvis lättare att skylla alla centrala samhällsproblem på diffusa begrepp som socioekonomiska faktorer och att skylla Sveriges otillräckliga antal brandbilar på global uppvärmning än vad det är att konkret börja åtgärda problemen. I Sverige har vi en virtuell lockdown. Problemet med att skapa transcendentala kraftfält är att det inte fungerar. Det är naturligtvis lätt att göra sig lustig över statsepidemiologens påstått virtuella lockdown, men skrattet fastnar i halsen när man betänker ordets utvidgade moderna innebörd. Virtuell betyder nämligen inte bara någonting väsenslikt men ännu ej formellt erkänt, utan även någonting som huvudsakligen existerar i idévärlden, eller i form av en simulation. Detta är den hyperrealitet som den franske postmoderna sociologen Jean Baudrillard beskrev som en teoretisk modell av verkligheten som slutligen blivit så övertygande att den helt skymmer den verklighet den är tänkt att beskriva. Ur detta perspektiv kan hela Sveriges förvaltning beskrivas som virtuell. En virtuell kriminalpolitik, en virtuell integrationspolitik och en virtuell krisberedskap, vilka alla är konstruerade för en värld i evig fred, utan naturkatastrofer, och där hela folk spontant och koordinerat förväntas pussla samman och följa fragmentariskt kommunicerad rådgivning från myndigheterna. Kan det vara så att du har överskattat svenskarnas förmåga att följa rekommendationer? Nej, jag skulle nog vilja säga ett stort tack. Men var det okej då av finansministern att åka till fjällen? Det är ju inte farligt att vara ute och åka skidor. Problemet med Baudrillards hyperrealitet och Tegnells virtuella krishantering är detsamma. Den underliggande verkligheten präglas av ett oförutsägbart kaos som förr eller senare sliter sönder både simulationen och den som håller fast vid den simulerade verklighetsuppfattningen. Sverige är alltså inte på något magiskt sätt immunt mot kriser, konflikter och naturkatastrofer. Och folkmassor reagerar inte spontant med koordinerad lydighet. Kritiken mot Sveriges krishantering är nu öronbedövande. Sverige har över 10 gånger fler döda med covid-19 per capita än vårt grannland Norge och en överdödlighet på nära 7%. Världshälsoorganisationen har kommit med rekommendationer som Sverige återkommande valt att inte följa. Test, test, test. EUs smittskyddsmyndighet har upprepade gånger gett rekommendationer som Sverige ignorerat. Ett nära nog enigt världssamfund har omväxlande varnat för och kritiserat Sveriges obstinata pandemihantering. Inspektionen för vård och omsorg är stenhård i sin kritik av pandemihanteringen inom svensk äldrevård. Så där kan vi nog inte säga annat än att lägstanivån är för låg. Det här är inte acceptabelt. Coronakommissionen framför skoningslös kritik och menar att Sveriges regering gjort för lite och reagerat för sent, att testningen brustit på ett kritiskt sätt, att vårdsektorn varit underutrustad och att den stora allmänna smittspridningen bär skulden för Sveriges höga dödstal. En sak anser vi oss kunna säga, och det är att den allmänna smittspridningen i samhället är högst sannolikt den viktigaste orsaken till smittspridningen på äldreboendena. Det underliggande problemet är att den virtualiserade svenska förvaltningen i decennier institutionaliserat och förstärkt en organisationskultur som bestraffar den som påtalar en obekväm verklighet och som belönar den som prioriterar virtualiserade värdefrågor och moraliska ställningstaganden. Som konsekvens har det blivit viktigare att ha ett feministiskt försvar än att ha ett stridsdugligt försvar, eftersom den virtualiserade förvaltningen inte erkänner väpnad konflikt som en del av verkligheten. Det har blivit viktigare att ha en skola präglad av mångfald än att ha en skola som klarar av att utbilda sina elever på riktigt. För den virtualiserade förvaltningen erkänner inte stök, bråk och behovet av disciplin som en del av verkligheten. Och det har blivit viktigare att ha en jämlik coronastrategi
än en coronastrategi som trycker ner dödstalen på riktigt. Det finns ju en aspekt i det här som liksom handlar om jämlikhet och lite sådana aspekter också. Det här är ju vissa grupper i samhället som kan göra på det här viset, men inte alla. Och hur ska vi liksom få till det så att det blir på ett bra sätt så att vi fortsätter ha en jämlikhet i samhället och att alla har samma chans att liksom hålla sig friska. För en virtualiserad lockdown erkänner inte att inte ens dess egna ministrar följer myndigheternas råd som en del av verkligheten. För precis som för George Orwells olycksalige protagonist Winston tvingar det byråkratiska komplexet hellre fram revisioner av hur verkligheten beskrivs än att riskera att den virtualiserade förvaltningens totemiserade storebror skulle tvingas erkänna dess existens. Och vi var aldrig inne på någon strategi där vi skulle uppnå någon flockimmunitet. Innan vi kommer dit så kommer vi ha den här immuniteten. Dömen icke på det att ni icke själva må bliva dömda. Med denna uppmaning till tolerans och förlåtelse inleds Matteus evangeliets 7:e kapitel i en påminnelse om att vi alla som människor är felbara. Och nog kan de flesta, även i sorgen efter ett förlorat slag, finna rum i sitt hjärta för den härförare som med rakryggad ånger erkänner sina misstag med ambitionen att korrigera dem. Nog ser de flesta företag hellre en medarbetare erkänna ett misslyckande som en lärdom till gagn för verksamhetens framtida beslutsfattande än en medarbetare som slingrar sig, skyller på andra och som slår ifrån sig rättmätig kritik. Och nog respekterar de flesta den politiker som rakryggat och öppet medger sina misstag med ambitionen att ta ansvar för dem så att de kan korrigeras under den odödliga premissen “The buck stops here”. Tyvärr finns det inga sådana personer alls i det nuvarande svenska ledarskapet, och det är inte frågan om att “the buck is stopping” ens i närheten av någon av dem. Faktum är att Sverige avskaffade “the buck” helt och hållet redan på 1970-talet. Det är ju inte jag som sitter och tar några beslut. Jag överklagar inte detta beslutet. Jag tror inte att det för så mycket längre om jag ger mig in i den diskussionen. Det lönar sig inte att jag säger att jag kan ta ansvar för allting oavsett vem som egentligen är ansvarig. Att begå misstag är okej. Att erkänna misstag är bra. Och att lära av sina misstag och bättra sig är ändå bättre. Men ingen av Sveriges nuvarande ledare är beredd att göra något av detta. Istället har vi en samling panikslagna opportunister vars huvudsakliga prioritet är att försöka justera verklighetsbeskrivningen så att de kan behålla sina jobb efter valet nästa år, oaktat hur den verkliga verkligheten egentligen ser ut. Och finner dessa fariseer och skrymtare någonsin någonting att anmärka på, så är det alltid att de inte krävt ut tillräckligt mycket skatt, att någon annan inte varit solidarisk nog, eller att den tredje inte förändrat sin mansroll tillräckligt. Aldrig någonsin att de själva prioriterat fel saker, trots att det svenska folket sedan ett halvt sekel betalat några av världens allra högsta skatter. Samtidigt utgör förvaltningens institutionaliserade brist på ansvar och verklighetsanknytning i detta långt gångna skede en direkt fara för människors liv. Det är ovärdigt, det är förnedrande och det är fullständigt oacceptabelt. Kräv ett återinförande av tjänstemannaansvaret. Avpolitisera myndigheterna och släng ut aktivisterna. Och kräv ett ledarskap som rakryggat är villigt att låta the buck stanna hos dem. Tycker du det är viktigare att ta ansvar, att erkänna fel och att arbeta för att korrigera dem, än att försöka skriva om historien till sin egen fördel? I så fall tycker jag att du ska dela den här videon med dina vänner, och varför inte prenumerera på min YouTube-kanal när du ändå är i farten. Har du egna erfarenheter av den svenska förvaltningens problem? Dela i så fall gärna med dig av dina upplevelser i kommentarsfältet här nedanför. Jag uppskattar all respektfull kommunikation. Kom dock ihåg, jag accepterar ingen aggression, inga personpåhopp och ingen rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att ni som kommenterar respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson
och jag vill verkligen se ett återupprättat tjänstemannaansvar. Tack för mig, och tack för att ni har lyssnat.